Timo Nurmos sköter träningen, Jorma Kontius ölken 17:02-tiden, presentkort till Solös restaurang till segrande hästägare. Vi inleder med Jorma Kontius och Global Evolution ner hos Peter Henriksson. Ett, två. Nu så. Grattis Jorma. Ja, tack. Hur kändes det där då? Ja, det är bra nu. Inte då. Nu är jag bra att köra. Han har fått en rejäl träning inför det här. Hästen och... Ja, hästen är bra. Jag just då Timo här just då innan drag och pratade. Han växte mycket här, hästen, och inte färdig. Och han just då kommer nu och säkert då nästa år och bättre och starta lite nu och... Jag växte hela tiden och här hästen och hoppade på det bra. Han har jättebra stam och fin häst. Såg ju väldigt stark ut genom sista sväng där. Ja, han vann och lätt och här just då. Jättefin häst och just då kommer mera start och just då växte färdig och nästa år och hoppas det kommer bra. Ja, vi får se vad nästa steg blir. Stort grattis till dig, Jorma. Okej, tack.